manuellt helt enkelt. Och sen så trycker man på den gröna knappen. Billigast är då att köpa 10 biljetter direkt. Då väljer man det. Vilken på film. Så ger man förfarande. Det ska vara vill man då ha ett kvitto, det är reststyrt och det kan man välja som det man vill helt enkelt. Sen betalar man detta med kort eller små pengar. Trycker man in precis som i Sverige. Så säger den här att man ska gärna vänta. Patience kan man tänka på engelska om man då vill. Vi är just nu vid Trocadero. Vilket är precis som vanligt. Jag råkade skicka in 5, vilket jag inte har i min. Så får jag börja om. Grön knapp, alltid. Så, skålen var bra. Man väntar igen. Det är mycket vänta i Frankrike. Det är lite grodor så man säger det var sådär. Sen väntar man bara och så kommer de ut här. Trycks de ut denna lilla hål. Så får man återigen manuellt ta ut dem. Tjock! Lämnar de ner där. Och vi ser om vi får något kvitto som jag tyckte att jag ville ha också. Det vet man aldrig. Och kvittot ser ju också exakt likadant ut som biljetterna.